Dollar 40. Lot F of X a ligament X a pedal 2. Om vi skulle visa att F of 3. Här. F of 3 plus 4 i parentes då. Är inte lika med. F av, jag kan ta det på andra sidan. F av 3 plus F av 4. Jag går tillbaka i den här. Om man är i samma parentes så kan man förenkla den. Då blir det F av 7. Och ser ni att F av 7. Nej, 7. Det är samma sak som 7 upphöjt till 2. Därför att X är 7. Där är det. Då har vi 49. Men här, f av 3. Det är samma sak som 3 upphöjt till 2. Och f av 4. Det är samma sak som 4 upphöjt till 2. Om man räknar den här nu, så får ni 9. Och den här är 16. Så går jag tillbaka där uppe. Så f av 3 som är 9. Och f av 4 som är 16. Det är samma sak som. Jag går lite högre upp. 25. Då är de inte lika. Då har ni bevisat redan.